Det har blivit dags för leken döpt efter en vuxenfilmsreplik, nämligen Say My... Sail away, sail away, sail away. Sail away, sail away, sail away. No, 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 no. Ja, nej, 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 det är enligt vad jag vet så har Enya aldrig varit med i en vuxenfilm. Jag vet inte heller. Nej, leken heter Say My Name, Bitch. Och det är André som ska låtsas vara någon annan. Det är lite som när du hämtar ut andras sjukpensioner. Ja. Så att, och då är det Josefin och Tony som ska gissa vem André föreställer. Är du beredd? Ja. Varsågod. Har jag berättat någonsin om min mormor? Hon, jag brukar... Mark Levengood. Ja, det är rätt! Ja. Den kan du. Snyggt! John Cleese. Det ser ut som John. Man kan säga att det är ingen riktig person. Det är ingen riktig person. Russell Fawlty. Vad är det för något? Pling. Snusk. Pling. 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 Ah, jag kommer från Italien. Mario. Jag från... Mario. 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 Duktig på mig. Är det Torsten Flink på nytt ikväll? Vad är det? Nej, det är en påhittad grej. Det är Kalanka. Kalanka! Vad fan? Är det Vilvista? Nej, nej. Men jag är... Men... en fiktiv, en som är med i en film. En hårig människa som är en fiktiv människa. Ja. Är det Chewbacca? Ja, det är Chewbacca! Det är som en... André Wikström allihopa! Jag vet inte det i alla fall. Ja, är det... Vilken jävla skum Chewbacca. Stjärnornas krig. Stjärnornas krig började det. Det var en ung Chewbacca. Nej, fan, hur låter han? Det lät som svamp på fyrta. Han sa... Mongolid Chewbacca. Ja. Jag ser dina Star Wars-filmer. Och nej, jag kommer Darth Vader. Hallå! Alright, det är Thomas och Frida som ska gissa. Är ni beredda? Ja. Ja. Varsågod. Kom igen för fan, brötta. Nu kör vi. Här gäller det kommentera tv, men inte bara det. Här serverar jag mat också för fan. Så det blir råbiff idag. Upp med på mitten utav tallriken bara. Sen är det bara... Oj. Här snackar med en kille som ger 130%, va? Släpp sargen, kom in i matchen. Nu kör vi, va? Råbiffen i mitten, potatisen till höger. Ärtnad längst upp till vänster. Sen kan du finta liksom salladsförsvarslinjen med och lägga liksom ärtan till höger. Är det en kommentator? Ja, verkligen. Ja, han är blonda, va? Du sitter och ser ut som att du fyller år för fan. Kom igen. Vet han är blonda. Kom igen nu. Här kör vi ju. Här kör vi, vad fan, det är det bästa matchen. Vikegård! Ja, Vikegård! Teamwork! Ja, men lite så ser han ut. Men han läser bara inte. Vad fan, jag är ju den riktiga Hamilton, va? Jag är jävligt duktig, va? Ja, fan, det är mycket nu, det är mycket nu. Men jag skulle vilja säga att jag är den Hamilton som Dio hade tänkt sig, va? Han som är Lorre. Åh, jag är så dålig på namn! Nej. Fan, du är helt jävla dängrot. Vad fan, vad sagt du, vad fan? Det var sagt! Ja, det var sagt! Jag var ju på rätt spår. Tänker liksom att man tar en gran. No homo. Och sen så liksom sätter man den mitt i rummet. Med en massa rundstavar runt. Det tycker jag är skitsnyggt. Lite stenar under kanske. No homo. Och sen så liksom, nu sitter jag barfota här under bordet. Men det ser ju inte ni. Men i alla fall. Ernst! No homo. Är det Ernst du säger? Kirchsteiger. Ja. Okej, vad fan. Nu kör vi. Det är bara, det här är inga problem för mig. Jag lirar ju på Dramaten. Vill du ligga med mig? Vill du ligga? Vill du? Nej, du sitter bara. Säg något snabbt. Känn verkligen. Du sitter bara och flinar för fan. Du där borta. Du där borta. Va? Örjan Ramberg. Ja! Ja! Bra. Henrik Hjelt! Hey. Bra, Henrik. Det fick poäng där. Nu blir det reklam, vilket är extra roligt för mig som inte har några reklamkanaler hemma. Hoppas den kommer, den där är nog hela helgen på dig. Hoppas den kommer upp. Extra, extra.